face. Who is with me? Me! Nej, det är bara förbi. Hello, Swedish. Nej, nej. What is that? Men vad ska man göra nu då? Det är helt där borta! Oh yeah! Han ramlade ner! Va? Det här var det bästa jag sett! Det var en här. Vad fan gör den där killen eller? Vad hände? Asså! Wow. Wallbang! Jag har en 360 ut där till höger, Linus. Han kommer inte ens riktigt så... Han står där! Kom igen nu. Linus! Du sätter den! Skånklock. Webs. 360 med en shotgun. Asså... Han är så tryhard! Ja, tägga han och gå på kriget. Bakom, bakom. Vad gör han? Vad hände det? Jag trodde jag lagde ut. Vad gör han? 360 på han, snälla. Hoppa upp på han. Oh!